Hej och välkommen till en ny Knattelabs-video. Idag ska vi faktiskt mäta siktdjupet med en säckiskiva och dessutom ska vi prata lite om övergödningen i Östersjön. Och som jag sa, då ska vi alltså mäta hur djupt i vattnet ner man ser. Och det gör man med en sån här. Det finns olika orsaker, olika anledningar hur långt ner i vattnet man kan se. Till exempel hurdant botten det är, till exempel om det är sand- eller lerbotten. Om någon har muddrat i närheten eller till exempel hur mycket alger det finns i vattnet. Alger i sig är ingenting farligt, men det är när det finns för mycket på grund av övergödningen som det inte är så bra. På ett sätt skulle man kunna säga att desto djupare ner i vattnet, eller i havsvattnet man kan se, desto bättre kvalitet är det på vattnet. Så övergödningen kan vara en orsak till att siktdjupet minskar eller blir kortare. Och övergödningen är i princip så att det finns för mycket näring i vattnet. Och näring i vattnet, näring i havet, det kommer från till exempel jordbruk, skogsbruk, men det kan också till exempel komma från när man kissar i havet. Och den här näringen så tycker algerna jättemycket om. Alla alger är inte dåliga, men vissa som till exempel blågröna alger kan vara giftiga till exempel. Och de så kan ni se på sommaren ser det ut som en så här grön ärtsoppa på havsytan. När siktdjupet blir kortare så betyder det ungefär två saker. En är att det kommer inte tillräckligt mycket solljus ner i vattnet. Och solljus behöver, precis som växter och träd, så behöver också algerna och sjögräs, till exempel blåstången, behöver solljus för att överleva. Och blåstången är jätteviktig för sådana här små kryp, små vattendjur som till exempel tångräkor och tånggråssuggor att leva i och andra små fiskar. Den andra saken som förkortade siktdjupet vad det påverkar är till exempel att det blir jättemycket alger i vattnet. Och när algerna i vattnet sen dör så sjunker de ner till bottnet. Och på bottnet sen när det blir för mycket alger så blir det så här dött botten utan syre. Och utan syre, det behöver nästan alla organismer. Precis som vi andas in genom munnen så behöver de också ner på bottnet syre. Men i alla fall, så nu har vi pratat lite om övergödningen. Så nu tänker jag att vi skulle kunna gå över till att mäta siktdjupet med en säckiskiva. Och då gör man så att man sänker ner säckiskivan i vattnet så långt så att vi inte ser den längre. Så där. Nu ser jag den inte överhuvudtaget. Och då så tar jag ett tag här just vid vattenytan och håller kvar mina fingrar där, det är jätteviktigt. Sen så drar jag upp säckiskivan tills jag just ser den. Det är ungefär där. Viktigt att hålla kvar fortfarande där. Och tar ett nytt grepp nu vid vattenytan. Och nu kan man dra upp hela säckiskivan på land igen. Så där. Och nu håller jag fortfarande kvar. Jätteviktigt. Nu är det så att på den här säckiskivan så är det utmärkt sådana här små prickar beroende på hur långt det är. Att här vid den här blåa pricken så betyder det att det är 1 meter. De här svarta prickarna betyder var 10 centimeter. Och den här med svartblått betyder 50 centimeter. Så nu är det bara att mäta. Och man ska mäta till, här är de här 2 tagen vi tog tag i vid vattenytan. Och meningen är nu att vi ska mäta till här i mitten, alltså medeltalet av dem. Så nu tar jag ett nytt grepp i mitten utav de där 2 som jag förut höll i. Där, hit ska vi nu mäta. Så det är att mäta här på bandet. Det är 1, 2, 3, 4. Så ska vi mäta dit nu. 4, 1, 2, 3. Ungefär 4 meter och 30 centimeter var siktdjupet idag här i Korpoström. Det här skulle man också kunna göra hemma, för det här är en av Knattelabets sommaruppgifter. Och vi har gjort en annan YouTube-video som visar hur man gör en säckiskiva hemma, som ni gärna kan få gå in och titta på. Och det här mäta siktdjupet kan man göra ungefär, man får välja hur ofta man gör det. Till exempel 1 gång i veckan eller 2 gånger i veckan. Men gör det gärna på samma ställe och på samma tidpunkt. Så idag har vi alltså lärt oss mer om övergödningen i Östersjön och hur man mäter siktdjupet med en säckiskiva. Ni får gärna gå in och titta på några andra av våra videor och kanske till och med prenumerera. Framförallt, kom ihåg när ni är ute på bryggan, ha på er flytväst och gärna en förälder som håller er sällskap.
Vi ses igen någon annan gång. Hej då!